Tack och välkomna till en historisk stund. Vi har fått till en ny majoritet för Västerås för kommande mandatperiod. Först vill jag säga att vi har haft en bra valrörelse i Västerås. Jag tycker att partierna har alla för sig, alla partier har framfört politik som är främja Västerås. Jag som socialdemokrat, vi har gått framåt ett mandat eller 1,4%, så vi är väldigt stolta över vårt valresultat. Vi har samtalat efter valresultat eller valnatten med partier i Västerås för att hitta en konstellation som främjar vår politik och hittar en stabilitet för kommunen. Där har inriktningen varit en majoritet då som inriktning. Och som ni ser har vi lyckats tillsammans med de här tre partierna hitta en stabil utveckling för Västerås som främjar de vallöften som vi har talat om för västeråsarna. Framförallt att hålla ihop staden. Vi har haft en utveckling där vi ser att vissa områden har halkat efter. Och hur kommer vi knyta ihop resultaten mot civilsamhället i de utsatta områdena och så vidare. Vi känner från mitt parti, Socialdemokraterna, att i den här konstellationen med den avsiktsförklaring vi har tecknat, att vi får ett genomslag för socialdemokratisk politik. Samtidigt som vi också i osäkra tider vill vi säga då att vi ser ju att omvärlden är osäker, vi ser att kostnaden för hushållen stiger och blir instabil. Att vi kan trygga en majoritet i Västerås som ger en utveckling, fortsatt utveckling av Västerås i svåra tider. Och därför är jag väldigt stolt och glad över att tillsammans med mina gruppledare här kunna presentera en majoritet för kommande 4 år. Då vill jag lämna över ordet till Amanda och Kristdemokraterna här.